Idén till det här projektet kom nog från en självbiografi om en kvinnlig boxare som jag läste här för några år sedan. Och jag kände på något sätt att ett boxningstema har ingen gjort förut på scen. Det är ett drömprojekt så tillvida att man får börja från noll, och vi har ju lite dream team måste jag säga. Fighting Star så kommer att bli ett jättehäftigt projekt. Det kommer att bli en stor show med väldigt skickliga och härliga och roliga artister. Det här projektet är ju på det sättet lite annorlunda än en helt regelrätt vanlig musikal, för att dels så räcker det då i minst 9 månader, och det innehåller ganska många olika stadier. Vi har auditions. Vi har auditions inför publik. Vi kommer att släppa singlar. Vi kommer att ha en ganska riklig aktivitet på de sociala medierna. I think the challenge of writing a new musical is in being true to the characters. You have to understand the characters and what they experienced in their lives or what they are experiencing in their lives, and you kind of have to know who you're talking about when you write a new musical. Men det kommer bli en häftig resa, tror jag, musikaliskt, som följer historien och kommer ge lyssnaren en åktur. För mig har det varit mycket att få med mycket rötter också, med den musik jag växte upp med. Jag tycker vi har fått in allting här, och det är en häftig blandning. Och det är nog det bredaste projekt jag någonsin har varit med om. Och tillsammans så tycker jag vi har kommit upp med någonting unikt faktiskt. Det är när vi nu håller på och söker formen, hur ska den se ut, den här föreställningen. Det är ett otroligt kreativt arbete, just därför, för att det har aldrig gjorts förr. Jag tror ju att om man vill vara unik när det gäller att göra musikaler, så ska man försöka göra någonting eget. Och det är ju klart det är svårare att göra en helt nyskriven. Det är en större utmaning, men å andra sidan så tror jag att det blir personligare på det sättet. I think the audience when they leave our show is going to walk out refusing to lose. Whatever they tackle, whatever they want to win, they're going to know how to do it. Det lönar sig absolut att komma och se på Fighting Star, för jag tror att det är rätt nyskapande. Det är ett projekt som engagerar hela regionen, och det är häftig musik. Det är en story som jag hoppas på något sätt berör. Vasa Teater vill ge presenter åt sin publik. Det är därför vi finns till. För att publiken ska komma hit och tänka wow. Så det är också väldigt trevligt för österbottningarna. De brukar ju alltid ta bussen ner till södra Finland för att se stora musikföreställningar. Nu behöver de ju inte göra det. Det tycker jag är jättetrevligt.